Tyvärr har vi KSSS som ligger i vägen, men Lina rundar tvåa, Tyra trea. Har en Agnes fyra, vad är det bra va? Och så Elliot femma. Så de har tagit om den här matchen här nu genom att bromsa lite på länsen. Så det här ser bra ut. Lina går ut mot höger, Tyra vänster. De sprider ut sig med bevakning, vilket är jättebra.